Ja, då börjar jag och fråga dig, Peter. Nu har du, det här är din andra bok som du skriver om psykiatri. Varför skriver du om psykiatri? Därför att jag hade någon som kom till mig för 9 år sedan som ville jämföra antidepressiva med benzodiazepiner, de gamla nervpillren. Och det tyckte jag var en bra idé, så hon gjorde en PhD hos mig. Och sedan har jag forskat ganska mycket i psykofarmaka. Jag har flera PhD-studerande som forskar i detta. Vad är det som får dig att fortsätta? Det är alltså 9 år sedan du har hållit på med det här i nio år. Mycket så här frekvent. Vad är det liksom, för vad är det du har upptäckt som driver dig att skriva? Jag blev ganska chockerad när jag såg vad som händer i psykiatrin. Hur lätt det är att få en diagnos. Många normala människor som du och jag kunde också få en psykiatrisk diagnos om vi blev testade. Och sedan hur stort förbruket det är av psykofarmaka. Och då såg jag också att det mesta av forskningen som har gjorts, även på läkemedel, är inte trovärdig. Det är dålig forskning, större delen av forskningen i psykiatri. Och slutligen tog jag reda på att psykofarmaka slår ihjäl ganska många människor. Jag har beräknat faktiskt så många att psykofarmaka är 3:e vanligaste dödsorsaken efter hjärt-kärlsjukdomar och cancer. Och det är möjligt att jag har fel, men oavsett vad så är det en mycket vanlig dödsorsak, det är psykofarmaka. Så vi borde använda dessa medel mycket, mycket mindre. Och då ville folk leva längre och vi ville få mycket färre på förtidspension. För att psykofarmaka gör ju folk beroende och sen får de nya diagnoser. Biverkningar misstolkas av psykiaterna som om att det var nya åkommor. Och då får de nya diagnoser och fler läkemedel och då gör man ont värre. Så att då blir det svårt att komma tillbaka till ett normalt arbetsliv och då får man förtidspension. I alla länder där det har studerats, då har man sett att när psykofarmakaförbruket har skjutits uppåt, då har antal människor som får förtidspension gått åt samma håll. Så vi har ganska många data som berättar för oss att det vi gör i psykiatrin idag, det är absolut inte bra. Så genom att använda mycket färre läkemedel och mycket mer psykoterapi, då skulle vi få en friskare befolkning. Det är ju ett drastiskt, eller det är ju verkligen ett uttalande, eller vad man ska säga, att det är den 3:e vanligaste dödsorsaken. Har du stött på något motstånd, något relevant motstånd mot det här påståendet? Alltså har krafter sagt att det här stämmer inte och kunnat visa att det inte stämmer? Ja, det är klart att det är psykiater som har sagt att det här stämmer inte, men de har inte kunnat visa att det inte stämmer. Det är bara något de säger. Och nu är det ju 1 år sedan jag har publicerat det här och min bok har redan kommit på flera språk, nu också svenska och spanska och så vidare. Och det har inte varit någon som i den vetenskapliga litteraturen eller i dagstidningar eller någon annanstans har kunnat påpeka att jag har fel. Och det är möjligt att jag har fel. Jag har tillgått den bästa forskningen jag kunde hitta när jag estimerade hur många människor psykofarmaka slår ihjäl. Och då är det också lite svårt att motargumentera om jag verkligen har få tag på den bästa forskningen som finns. I din nya bok här så pratar du om just en organiserad förnekelse. Hur ser den ut, den organiserade förnekelsen? Ja, patienter har ju berättat också i forskningen
hur psykiaters uppfattning av verkligheten mycket ofta inte överensstämmer med hur patienterna ser verkligheten. Och jag har konstaterat att patienternas verklighetssyn faktiskt överensstämmer bättre, mycket bättre, med forskningen än vad psykiaternas syn gör. Det gäller till exempel läkemedel. Att i de samma prövningarna av antidepressiva läkemedel, där psykiaterna säger att det här fungerar, då säger patienterna i de samma försöken, det fungerar inte. Och patienterna har faktiskt rätt, vilket jag har påvisat i min bok. Och det är många liknande exempel. Psykiaterna har den föreställningen att man är sjuk för att man har en kemisk obalans i hjärnan. Det är lögn. Men de flesta patienterna har hört den här lögnen. Och det är ju märkvärdigt. Jag känner inte andra områden där läkarna närmast rutinmässigt ljuger för sina patienter. Och det är en mycket skadlig lögn. För att man använder den till att hålla patienterna fast på en medicin som de inte tycker om. Så när en patient säger att jag vill gärna av den här medicinen, då hör de till exempel, ja, men om du nu hade sockersjuka, då ville du väl inte sluta med insulin. Så du ska inte heller sluta med ditt antidepressiva läkemedel eller antipsykotika eller ADHD-medicin eller vad det är. Du ska ha lite tålamod, då blir det bättre och då vänjer du dig åt biverkningarna och så där. Och så kommer effekten så småningom. Så det är en lögn som är skadlig. Det vore bättre om patienterna som mår illa på psykofarmaka, de stoppade ta dem. Jag tänker, det har kommit ut en rad böcker på sista tiden, har varit ganska entydigt, så har man kommit fram till, alltså många forskare, många journalister som har grävt, att många undersökningar som läkemedelsbolagen hänvisar till, att de är falsarier, att effekten av läkemedel, antidepressiva, liksom, att den är försumbar. Trots det så ser jag att jag räknade samman, i Sverige är det över 1,2 miljoner dygnsdoser som tas varje dag utav psykofarmaka. Yeah. Antipsykotika, ja, en svag ökning. Antidepressiva, en svag ökning. Benzodiazepiner, en svag ökning. Och sen har vi ADHD-mediciner. Och det är en jättebrant kurva. Ja. Uppåt, va? Och jag tror att det nu är 110-115 000 personer som äter ADHD-mediciner i landet, va? Från att ha varit 5 000 för några år sedan. Liksom. Ja. Vad krävs, ser du, för att bryta? Eller liksom, vad är det som händer? Varför fortsätter sjukvården, psykiatrin, att skriva ut de här läkemedlen? Trots liksom, att alla fakta egentligen ligger på bordet. Varför fortsätter man? Det verkar som att ni har en värre psykofarmakakatastrof i Sverige än vad vi har i Danmark. För att i Danmark har omsättningen av antidepressiva medel faktiskt gått ner de senaste åren. Så den här ökningen vi har sett i många år, den har nu börjat gå ner. Och lokala förhållanden kan ha stor betydelse. Ni har ju några psykiater i Sverige som tror benhårt på antidepressivas bra verkningar. Ni har ju en tonangivande psykiater här som till och med påstår att antidepressiva skyddar barn och ungdomar mot självmord. Det är ju alldeles förfärligt att ni kan ha såna ledande psykiater som säger det. För att antidepressiva ökar självmord hos barn och ungdomar. Och det är ju därför man varnar emot att använda antidepressiva till barn och ungdomar. Man säger ju faktiskt att man bör undvika
att använda dessa medel hos barn och unga. Så jag tror nog att, att det har en betydelse vilka ledande psykiater det finns i Sverige och Danmark. Jag har sett på svensk TV nu så sänder de en någon slags reality-serie från Danmark där man försöker att bli av med antidepressiva. Man pratar om nedtrappning och man pratar om psykiatriker med. Det skulle inte förekomma i Sverige. Alltså, det förekommer inte den sortens initiativ från sjukvårdens sida. Så det ser säkert jävligt annorlunda ut. Alltså hur det här... Vi kämpar ganska mycket för att få in läkemedelsberoende och läkemedelsbiverkningar i folkhälsomålen. Ja. Men vi får inte det. Vi får inte in dem helt enkelt. Utan man har med det mesta andra i våra folkhälsomål. Men inte just det. Ser det annorlunda ut i Danmark? Ja, det gör det. Definitivt. Så vi borde samarbeta kanske, Sverige och Danmark. Det ser mycket bättre ut i Danmark. Till exempel kom det ett förslag nyligen i huvudstadsregionen att man skulle ha en vård, en avdelning eller något sånt där som skulle ägna sig åt att fasa ut psykofarmaka. För att man är medveten om att läkarna vet mycket lite om hur de ska göra. Så vi måste lära läkarna hur de ska göra. Och vi måste satsa på det här. För att vi har ju flera hundratusen människor i Danmark som är beroende på psykofarmaka. Och som inte kan sluta ta dem. För att man kan utveckla ganska förfärliga abstinenssymptom. Även om man fasar ut långsamt. Så det är en stor uppgift om man ska veta mycket om det, om man ska ha tålamod och förstående och så vidare. Så vi har kommit längre i Danmark och varför det är så, det kan jag inte säga, men det har vi. Jag återkommer här till motståndet. Alltså, nu har du skrivit två oerhört kritiska böcker. Emot alltså egentligen både läkemedelsindustrin och den moderna psykiatrin, så att säga, den diagnosinriktade psykiatrin. Hur har motståndet sett ut gentemot mot dig och dina påståenden och sånt? Har det varit ett hårt motstånd eller har man förbigått dina böcker med tystnad? Ja, industrin försökte sig ju med tystnad, men det fungerade inte riktigt. Jag har ju medverkat i väldigt många dokumentarer i olika länder. Och det har ju stor verkan att man är med i tv-program och berättar om sakerna. Och sen har jag sett alla möjliga konstiga argument som inte är värt att... Bli bekymrad för att så länge man inte kan påvisa att jag tar fel i min vetenskap så blir ju argumenten ganska svaga. Och det kan ju folk se. Så det betyder att även om mina böcker är tuffa kanske, mina böcker har ju blivit väldigt bra tagen emot. Och komma på många språk till exempel. Och den förra boken vann första priset från den brittiska läkarförening i kategorin Basis of Medicine. Och man uppmärksammar vad jag har skrivit där. Och det är faktiskt ganska positivt vad som händer. Och även inom psykiatrin är det ju många psykiater som har motsvarande åsikter som jag har. Det är inte större delen, men det finns en hel del som är klar över att den biologiska psykiatrin har varit en fiasko. Och vi måste göra någonting alldeles annorlunda. Hur ser det annorlunda ut, en annorlunda psykiatri? Ja, till exempel ska jag till Spanien senare på månaden och jag har förstått att spanska psykiater är inte
så förälskade i psykofarmaka som nordiska psykiater och amerikanska, engelska psykiater är. Så de går mera in för psykoterapi har jag hört. Så jag ser fram emot att hålla några föredrag där och diskutera. Och det finns ju ofta psykiater när jag håller också offentliga föredrag. Och det är ju bra för att då får vi en bra diskussion efteråt. Men du tror att psykoterapi liksom föredrar du som alternativ, eller förordar du egentligen som alternativ behandlingsmetod generellt kan man säga framför piller? Nej, det är ingenting jag tror. Det finns ju fakta som säger det. Det har ju gjorts många undersökningar med psykoterapi och det fungerar ju. Det fungerar även om du har en psykos. Även om du har schizofreni fungerar psykoterapi. Och det är ju inte så konstigt. För att det är något som är fel i din psykologi. Och hur ska vi nu ändra på det? Ett piller gör ju inte det. Det är ju som att dricka alkohol. Att, ja, kanske det är bra här och nu, men det är ju ingen långsiktig lösning. Då ska du ju bearbeta vad som för sig går i hjärnan på den där människan. Och det gör du ju med psykoterapi. Då kan man ju lära sig att bemöta livets besvär på ett bättre sätt än man kunde utan vägledning. Du lär dig ingenting alls genom att ta ett piller. Alltså kommer du fortsätta att skriva om de här frågorna? Alltså, därför att på något sätt är det ju, ja, i Sverige är det ju i alla fall, vi ser ingen nedåtgående trend på förskrivningen, utan snarare alltså, det allt pekar svagt uppåt förutom ADHD-medicin som pekar brant uppåt. Alltså kommer du, ser du resultat av ditt skrivande och utav din forskning? Ser du resultat utav det? Förutom i Danmark då kanske? Jo, jag ser ganska många resultat av min forskning i psykofarmaka. Jag har ju till exempel talat med politiker i det danska parlamentet och de är mycket positiva när jag föreslår att vi måste ha såna kliniker där vi fasar ut folk. Och är också positiva när jag säger att vi måste ha nya lagar inom psykiatrin så vi inte kan tvångsmedicinera folk längre. Det har vi ju plikt att göra enligt en United Nations Convention. Men det är inga länder som har gjort det hittills. Så folk är faktiskt positiva och jag kan också se att förändringar sker. Till exempel får jag väldigt många e-mail från patienter som tackar mig för att jag har skrivit min bok, för att då har de insett att deras psykiater är inte den person som ska ha ansvar för deras liv. Det är de själva. Och då har de beslutat att fasa ut sina psykofarmaka själva, även om deras psykiater var emot det. Och då skriver de till mig, till exempel, nu har min pojkvän fått sin flickvän tillbaka och jag har fått min hjärna tillbaka. Det är ju väldigt skönt att få såna e-mail från patienter som har upptäckt att när de kom ur det helvete som psykofarmaka kan vara, att plötsligt hör de fåglarna sjunga igen och de kan ha känslor igen, på gott och ont.